Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Lego Star Wars The Skywalker Saga här på min kanal. Och idag ska vi då fortsätta där vi avslutade sist gång. Så nej, det är denna så nu, ja, men ni pratar för mycket enligt mig, mitt tycke. Här borta är någonting. Ja, den vill jag ha. Kapisch. Oj. Och nu ska vi se, vi ska hitåt. Nej, jag får inte det. Men, men jag tänker om jag väl det då. Hallå? Aj, aj. Vänta, om vi åker hit igen. Så, vi försöker oss på hitåt. Och här vänder vi givetvis suck. Så. Ja. Men då har vi... Ja. Leia, du pratar för mycket enligt mitt tycke, va? Kan du sluta med det? Gotcha. Så. Jag tror inte vi får komma hit den nu heller. Nips. Vadå nips? Jag skjuter på allt jag säger. Alltså, varför kan jag inte träffa dig? Eller, fan vad bra att vi inte flyger så där jättelågt heller ju. Vänta. Jag tänker. Typ. Ja, nu. Nu så kanske. Ja, där har vi det. Nej men. Gud. Vad jag nästan blev lite halvt. Halvt vadå? Det vet jag inte. Snälla. Och sen ska vi se här. Det var fem. Fick jag alla där? Jo, jag har tydligen fångat alla. Okej. Så då. Grattis. Så. Nej. Eller? Gud. Aj. Så. Färdig. Vänta. Vi hade väl ändå alla så... Tekniskt sett... Kan vi då bara göra så här? Och hoppas på att... vi har alla där. Och vi har... Snälla, säg att vi fick alla som vi åkte dit för. Yes, den och den show off. Ja då. Nice. Då kan vi åka till nästa. Vilken tar vi här nästa? Den kanske. Ja, why not? Tänker jag.
If I may say so, sir. All right, Chewie. You ready? All right, Chewie. All right. Så, och då ska vi se. Det ska vara något här? Eller? Ja, så var det nästan. Oh! Här! Det var tvär då. Yes, och då så vill vi ha typ restaurerande, tänker jag. Kan ni sluta typ ja, precis. Nej. Är det jag som är värre Berlin eller? Att, men... Jag kallar det progress. Okej. Okay. Framsteg. Men... Ja. Ja. Men vad är... Puff. Ja, och sen kapisch. Oh no! Tracking us, so we have to shoot out their radar dishes and their turrets. Those things have cannons. Trust me. Regular laser cannons won't put a dent in them. Danny. Ah, vänta. Mm. 32 sekunder. Ba. Oh nej. Har jag talat om... What? Nej, vänta, vad ska jag? Jag ska hit då. Nej, vad fan ska jag? Där. Ja, denna får vi fan köra om. Märker jag. Nu ska vi... nu har jag kört vilse. Jag ser inte vad jag ska. Jo, hit. Och vi har förlorat massor med tid på detta. Nej. Jag missar. We'll try. Så. Där. Och så. Nu. Där. Så. Där. Nu då. Jaha. Då ska vi tydligen hitåt. Nähe. Nu. Där. Nej. Detta skeppet var ju inte snabbt heller. Och sen, vi tappar så jäkla. Men. Där. Här. Sen ner. Ja, precis. Hitåt. Där. Sen ska vi hitåt. Vi ska hit. Hit. Upp här. Jäklar. Yes. Kaboom. Nice. Och sen då var där. Och vad är... Fuck. Hur klantade vi oss förresten? Inser jag.
Eller? Mm. Kan vi bara få... You're not actually going into an asteroid field. They'd be crazy to follow us, wouldn't they? Mm. Sir, the possibility of successfully navigating an asteroid field. Tell me the odds. Jag antar... Eller? Vad var det nu? Ja, nej, det var inget. This wasn't top of my agenda this morning either, princess. Och well, och sen vill vi hitta. Åh, där är något. Genom fem. Okej, där nere har vi igen. Två av fem. Nej, jo. Hålla. Well. Det är något, va? Nej. Var väl det jag såg då. Oh! Där, fyra. Kom. Oh. Och där borta har vi någon. Fem. Fick vi alla nu? Eller? Nej. Vänta. Vi måste undersöka. Eller så fick vi inte det. Eller? Leo? Ja, vi får upp den. Och... Jo, vi fick den. Bra. Då kan vi lämna denna leveln. Jajamän, för nu har vi ju fått det vi åkte hit för. Då vi inte har... kollat upp någonting angående challengers. Challengers. Yeah. Adeo. Ja. Och sen väntar vi. Den. Och sen. Capisce. Den har vi. Och yes. Och sen då. Så hinner vi faktiskt med en till i alla fall. Och då tar vi den kanske. Ibnatata. Ja, den blir skitbra tänker jag. Yes. Och då. Ska vi se. Nice. Vad är det för ful mössa vi har? Oh no. Vänta, du, jag måste bara göra så här. Vi låter, sen letar vi upp Skywalker. Eller Luke. Kaboom. Eller? Jajamän. Och sen ska vi bygga ihop något här. Okej. Okay. Ja. Och sen då. Yes. Och sen då gömma sig. För att. Blast dem. Understood. Hallå, hallå. Vad? Det ska vara då... Här? Vad är det? Släpp mig fri. Och hitåt. Och här borta har vi någonting. Yes. Om vi då... Hej, vänta, var är du? Var är du? Var är jag? Har vi någon orangus? Nej, vi hade inte. Vi... Oh, den var... Där, och sen tar vi... Dig då. Typ. B, och sen då skip. Så, nice. Åh,
Okej. Och sen byter vi till dig. Och sen då. Bom, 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 bom. Varför gör vi så här då? Och varför vill vi göra så? Jag vet inte. Och sen. Vi klickar på den knappen. Ja. Och. Naha. Ja, ja. Oj, oj. Och sen. Hey, not. Oj, sorry, kompis. I'm little bit very, very ledsen. Vad det är. Så. Ja. Vad är detta? Någonting. Som leder någonstans. Ajmen. Men var? Det vet vi inte. Hej, hej. Nämen. Aha. Du. Vad har vi dig? Så. Password wrong. Okej. Wrong. Jag tror det är ingen som stämmer här då. Och sen den då. Vänta, vad hette den då? Mining complex. Nej. Vänta, du... Nej, inte du. Utan du ska då få byta ut till dig. Här åt... Ah, nej. Kan du... nej, där var det där jag ville ha. Och sen då går vi hit. Och sen... Ja, man ser... Så, nice. Cloud City Dying Room. Vänta. Ja. La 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 la. Nej. Så. Ja, det är gött va. Så. Vänta, vad har vi dig? Där har vi dig. Så. Docking Bay. Vad fel va? West Mining Complex Door 2. Det var nog också fel va? Amen. Hörra. Minns vi vad det hette? Nope. Cloud City Dining. Cloud City. Cloud City. Kom igen. Cloud City. Cloud City. Cloud City Dining Room. Och sen. Vänta. Vi byter till dig då. Men. Nice. Och sen. Du. Bonk. Aha. Men, så, tack. Oj. Vad gånger ska man behöva? Vänta. Var hamnar man här? Det vet vi inte. För här var det lite lost. Yes, så då... går vi... Här är någonting. Så... Empire.
Vänta, vänta, var var vi någonstans? Det var fel. Var det? Vänta, var det här ändå? Nej, nej, det var fel. Som den är där. Vänta, då var... Ah, här åt jag. Hallå? Sen byter vi då till dig. Just. Och sen då. Du. Skip. Så. Det tackar vi för. Och sen byter vi då tillbaks till... Luke. Jo. Ah, nice. Vi byter då till... dig kanske? Nej, det gör vi inte. Vi byter till Mandalorian. Och sen, capisce. Och sen... Aha. Och nu då? Aha. Denna vill jag tydligen ha någonstans. Va? Vi går hit då. Aha. Är det här den vill... vill... Oh, nice. Då fick vi en där. Okej, ja. Och då har vi, vadå? 4, va? Ja, precis. Vänta, vad var det för nu? Ja, den är redan använd. Om man då, då går vi hitåt. 4 hade vi nu då. Ja, och sen. Hej, hej. Break us out of here. We can help you against the villainous empire. Thank you. Aha, här är man då. Tackar vi för. Oh, vänta. Wait. Nej, det var fel. Det var fel. Åh. Hittat. Och hitåt. Vad fan ja. Nej, där var det inte. Då bör det vara hit ner. Och sen in typ här. Och sen typ... Ah, vänta. Här var något. Nej, här kommer jag inte... Vänta. Men... Någonting säger mig att det är... Här vi ska... Med... Gubban. Jag tror du är där. Så. Ja. Sen går vi då hit upp. Och. Wouldn't know which end to start with. Kan jag inte bara få... Jo, där. Pick upp, va? Så, och då... byter vi till dig, och sen går du hit. Mm. Och sen, åh, hej! Här är massor med... Höjla då. Aha. Åh, hej. Kan du bara... Så, tack. Lärare. Och sen... Hä? Ladaj. Och sen... Hä? Aha, här har vi något. Ja, och sen... Ah, här var en. Mojang. Och sen då... Har vi någon mojang simojs här? Okej, och då? Ah, okej. Så.
I guess. Och då bör vi få den. Och då bör det varit den sista enligt mitt tycke. Och sex möjliga där. Och nice! Det var det. Då kan vi faktiskt göra så här. Vi lämnar. Jajamän. För nu har vi fått det vi var ute efter, som sagt. Mm. Och då. Mm. Level completed. Jajamän. Okej, surprise. You might make it. Det är en grej, en challenge vi har kvar där då. Men, och sen går vi då hit. Då har vi, vilket, vad fan var det nya? Det var den då. Då är det den kanske vi då, revolution, vi typ ska göra nästa gång, tror jag bara. Jajamän. Men nani, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får alltså passa dig. Alla. Mm.